Hej allesammans och välkomna till dagens tips som idag är små söta högtalare som går att bära med sig. Som har blåtand och har den här vintage retro stuket över sig. Häng med ska ni få se. Det finns i 4 olika färger. Blågrön, röd, svart och vit. Och det var dagens tips.